Enkelt förklarat är Yammer en plats där du skapar grupper och bjuder in medlemmar eller går med i andra grupper baserat på olika typer av intresseområden eller ämnen. Om du jobbar i en stor organisation så är chansen stor att flera i organisationen har skapat grupper. och Då hittar du de grupperna under “discover more groups” här. Här kommer alla grupper att listas som är publika i organisationen. För exemplets skull så tänkte jag skapa en ny grupp här och det gör jag via det här plustecknet här, Create a group. Jag ger det ett namn. Här nere kan jag bjuda in personer, antingen då via namn eller deras e-post. Och här kan jag bestämma om det ska vara publik, att allihopa i nätverket, och organisationen kan se det här. Eller om det bara ska vara privat för kanske en mindre grupp. Jag väljer en privat i det här fallet. Och sen Create Group. Allt eftersom du och dina gruppmedlemmar delar grejer här så kommer det bli ett flöde neråt. Det finns några grejer som du kan göra här i gruppen. Du kan välja Update, Questions, Poll, Praise eller Announcement.